Ja, hej och välkomna. Jag heter Henrik Alveskog och följer bland annat Railcare här på Redeye. Och säger även välkommen då till Daniel Öholm som är vd på Railcare. Tack så mycket, tack. Ja, ni släppte just er bokslutsrapport här och redovisar nya toppnivåer på både intäkter och resultat. Så det ser ju väldigt lovande ut. Hur skulle du vilja summera helåret 2020? Ja, vi har ju gjort ett fantastiskt bra år i detta märkliga 2020 där vi har haft en världspandemi. Vi har haft Brexit men ändå lyckats bra i alla våra segment och hållit volymer uppe. Järnvägen har kommit i fokus lite grann också. Det är viktigt att ha en fungerande järnväg i kristid. Så att jag tycker vi har gjort det här fantastiskt bra i överallt där vi jobbar. Vi kan ju inte jobba hemma i vårt jobb utan vi måste resa för att utföra vårt jobb och det har vi hanterat på ett bra och flexibelt sätt. Och vi har också under pandemin hittat nya arbetssätt i delar där vi tycker att det här kan vara en väg framåt. Ja. Sen finns det såklart, vi har också skapat nya avtal. Vi har snöavtalet, vi har ett förlängt avtal med Kaunis och LKAB så att vi har en väldigt bra grund framåt också. Så att, ja. Men som klart, det är ju väldigt stolt över vad min organisation har presterat med hög kvalitet och säkerhet i det. Allt vi har utfört och hållit oss friska här också så att det känns bra. Ja. Ja, vi kan väl kanske gå igenom de 4 affärssegmenten var och en så får du kommentera hur det har gått och hur det ser ut framöver. Ska vi börja med Entreprenad Sverige? Ja, Entreprenad Sverige har ju haft mycket jobb med förarbeten under hela året egentligen eller sommaren och sen från 15 november så jobbar vi med snöröjning och Trafikverket där vi också har fått ett nytt avtal som gäller i 2 år och vi har 3 optionsår så att det ser stabilt och bra ut framåt och just nu ligger vi och planerar för de jobben som ligger efter när snökontraktets slut då 15 mars och vad som vi ska göra under vår, sommar och höst tillsammans med Trafikverket i det ramavtal vi har med dem. Ja. Med ytterligare förarbete med kabelhantering och annat. Är ni fullbokade en bra bit in på säsongen nu eller? Ja, jag brukar inte säga att vi blir fullbokade men det ser stabilt ut framåt. Ja. Som entreprenör kan man ju alltid ta in mer jobb, är det inte så? Ja, såklart. Och entreprenad utland då och England då framförallt lite trögare. Ja, det har ju varit tufft och det har ju varit lockdown i Storbritannien även om det inte har varit så mycket inställda jobb så har vi har väl inte sett något jättetryck i volymerna. Network Rail har underförbrukat ungefär 1 miljard i sina underhåll på järnvägen så att det ligger ett uppdämt behov framåt som jag hoppas vi kommer att hoppas se en effekt av framåt här. Ja. Exakt när och hur det blir men sen har det varit en Brexit i Storbritannien också som vi har landat in i så att det känns väl bra framåt. Nu vet vi ju spelplanen lite grann och jobbar ut efter den. Ja. Ni har ju trimmat ner en del kostnader där ser man. Är ni fortfarande så att ni har kapacitet och så att ta er an liksom, om det blir högre volymer? Ja, det har vi absolut. Jag har ju kört över en railvaktmaskin till Sverige tidigare, gjordes före årsskiftet innan Brexit. Då. Vi har 4 railvaktmaskiner som vi jobbar med just nu och sen operatörer för det här. Så. Ja. Transport Skandinavien då, de hade riktigt starka, hela året egentligen väldigt starkt. Ja, de lyckas jättebra i affärerna. Vi har ju långa avtal med som sagt med Kaunis, LKAB. Vi har gjort mycket jobb åt de spårbyten som har varit under året och just nu så är det jobba med det snöavtalet som var med Trafikverket. Det är riktigt bra. Och när ni blickar framåt där? Ja, det ser ju jag menar avtalen löper ju under lång tid framåt de här nya transportuppdragen vi har och sen är det ju fortsatt jobba med de spårbyten och entreprenadarbeten som vi hade.
kör slipers och drar spårbyteståg och ballastrenar och allt vad det är. Ja. Mm. Ja, slutligen maskinförsäljningen då. Händer det något spännande? Ja, vi har ju fått beställning på 2 maskindelar, lite större modell till Oram, så att det är roligt. Det är ungefär 10 miljoner som ska levereras under Q2. Vi har jobbat med finjustering av MPV:n så att den kommer ut i arbete här under våren, så att det känns ju också väldigt inspirerande. Vart det första projektet blir i skarpläge vet jag inte, men det blir i Sverige någonstans. Ja. Och sen har vi under kvartalet sålt lite ytterligare delar till reservdelar och maskindelar till Oram. Gjort lite jobb i Finland. Ja. Mm. Det ser bra ut framåt. Ja. Och er MPV ska ut i arbete nu? Ja, det blir under våren här, så att det blir spännande. Ja. Ja, det kommer. Ja. Mm. Ja, nej men jag förstår att utsikterna överlag är bra, stabila. Finns det något särskilt, någon särskild utmaning eller något fokusområde som ni har ögonen på här kommande året? Det är klart att vi har väl fokus i alla våra segment så, men om man tittar på maskinsidan framåt så har det ju varit en utmaning under sista år eller under 2020 där vi inte har kunnat resa och utföra den försäljning så som vi hade kanske planerat, så att det var lite hack i den tillväxtkurvan i det här segmentet. Så att, men samtidigt så finns det ett uppdämt behov och vi kommer ju ladda ju för det så att säga när befolkningen är vaccinerad och vi kan börja resa och hantera nya kunder och nya marknader igen. Ja. Så att, men vi jobbar ju med utveckling i alla våra segment och hela tiden. Så att, just det. Ja. Ja, tack. Nej, men jag tror vi har gått igenom det mesta. Är det något ytterligare du vill tillägga innan vi avrundar? Nej, inte mer än att jag kan ju rikta ett stort tack till all min personal som har gjort ett fantastiskt jobb under 2020 och nu får vi härda ut en stund till under 2021 innan vi kan börja resa normalt igen. Så att, bra jobbat alla. Ja. Nej, men tack så mycket Daniel. Vi hörs säkert framöver här. Det gör vi. Tack Henrik.